Ja, då ska vi utforska grottan med Mikey. Säg hej till kameran, Mikey. Jag vet inte fan. Alltså. Ja, det var, jag och Kylsson Sten dog ju nu, men det var ju sån jävla spindelkvinna här nere. Jo, jag kommer ihåg det. Jag hör bebisen också, tror jag. Nej. Vad tror du? Du får gå först. Jo, bebisen. Vad ska jag gå först? Jag hör. Det var du som ville gå ner. Ja, jag väntar här då. Ja, vänta. Nej, jag måste få upp min energi när jag fortsätter ner, annars orkar man inte fightas. Ja. Okej, många bebisar. Det ligger, jag ser fem här rakt ner bara. Hur kan du titta rakt ner? Ja, bara... Ja, de bara vilar sig om ändå. Där är en spindelkvinna också. Nej. De är hårda, så du vet. Sen attackerar mig. Mm, de kan one-shotta. Spindelkvinnan är lite värre. Som är här någonstans. Jo, jag hör något. Hon är... Det ligger ju bebis överallt. Ja, men de är döda tror jag. Ja. Men hon är framför mig här någonstans. Där var hon! Åh, fy fan! Och drev den eller? Jag måste ta medicin. Jag kommer dö. Bra. Så nu hon är död så kan jag, då kan jag crafta en sån här. Jag har ingen mer medicin. Du tog inte med det då? Jo, men jag åt upp den. Jag kanske kan dricka lite eller något. Vänta lite, vänta lite. Hjälp om man äter kanske. Ja, Mikey. Mikey, här. Kolla på mig. Medicin här. Men jag har bara två kvar nu, men vi får hoppas att vi hittar någonting här nere då. Ja, vart ser vi börjat ett håll här? Det kommer typ som ett öga när jag tittar på vissa grejer. Okej. Ja. Jag hittar en walkie-talkie där. Ja, jag går häråt, Mikey. Ja. Men du, just nu får du vara lite tank då, för jag lyser åt oss. Ja. Jag får lysningar. Ja. Ja, här uppe är det en massa grejer. Ja, slår du sönder dem då? Oj. Det är en massa circuit ball. Ja, vänta, jag måste sätta på en ny klott bara på pinnen. Jag hittade ett band. Hittar du också den? Ja. Det är sådana grejer man ska leta efter. Fortsätt väl ner och ta. Men hittar vi ett ställe nu där man kan hoppa ner men inte ta sig upp, så tänker inte jag följa med dig ner kan jag säga. Men för det gjorde jag med Krill så vi stendog. Går inte på något vänta, sätt att... Här är rep. Går det inte ta sig upp så går jag inte med alltså. Jag vägrar. Jag förstår det. Åh, det är så äckligande. Men det här måste vara någonting. Det är bara att det är från flygplanet. Coupon Air. Jag var ju så jävla dum. Jag tog aldrig passagerarlistan i flygplanskraschen. Snöre. Men jag visste inte, jag kände inte till det då.
borta i det. Vänta lite, är det nu jag bara spring. Fastnat. Kan det komma fler sådana där äckliga slemkörningar? Oh ja, men de är de värsta här nere. Så finns ju lite starkare mobs och sånt. Jag kan titta lite. Ja, kort. Sådana ska man också leta efter. Det såg jag i segerbåten hört. Ja, precis. Men det är sådana grejer man letar efter. Jävla gångar alltså. Mm-hmm. Här är en jävla pläd. Här hänger en dödskan. Åh, men lägg av. Nej. Det är en golem. Nej, min klott försvann från pinnen. Varför då? Ja, de brinner ju upp till slut. Men. Denna gången har man ju full armor i alla fall, det hade man inte sist. Kan jag sätta på en sån också? Ja, om du vill. Men det är bättre att en lyser än har framme spjut. Okej. Okay. Det är bättre, egentligen skulle det varit tre att göra detta. Ja. Så. Ja, det gäller bara att jag får sätta på en ny klott hela tiden när det... Alltså, det är ju en stor jävla grotta detta, alltså. Här ligger pengar. Jag är rik! Kolla här, här ligger en gruvarhjälm med ficklampa. Ja, kan man ta den? Men det var ingenting mer här åt så. Jo, det var det. Fuck. Så jag vet inte hur djupt man kan komma de här, det är det som är det värsta. Hur djupt som helst. Ska man försöka hitta hem sen igen. Ja. Det kanske finns fler nedgångar. Alltså jag vet inte, jag är nog bara skakig eller någonting, men jag tycker jag hör någonting. Här ligger massa sprit här inne. Ja, medicin tror jag att så... Här har sprit. Funkar väl det med. Hörru, jag har en monster. Eller var det sten? Jag vet inte. Eller paranoid? Ja, jag tror jag är det, för jag hör också någonting. Här kommer vi upp. Nej! Gör vi verkligen det? Det var bara en glitch där. Ja, rekommenderar inte gå in i dem. Här nere har vi inte gått, va? Nej, här ligger pinnar. Mycket replanta här nere. Ja. Man behöver typ 8 klott för ett rep annars. Nu kom den där ögan upp. Jag fattar inte vad det är. Här har vi varit va? Mm, ja, men man kunde fortsätta gå häråt. Häråt. Här kan vi gå ner, tror jag. Eller vi gick aldrig upp, va? Nej, det här kan vi gå ner. Ska vi göra det då? Ja. Do it.
men nu gör vi det man ska göra. Det här blir skitkul. Om du går ner först. Om du går ner först. Tack, tack för dem. Det. Jag måste vila, tror jag. Nej, man kan inte äta när man är på snöret eller? Alltså, vi måste verkligen komma ihåg, för jag vill springa tillbaka och spara sen liksom. Ja. Jävlar vad djupt ner det är. Ja. Det här är ingen bra idé, Mark. Det här kan ju inte vara en bra idé. Ja, jag ser slutet nu, eller? Följ ljuset. Mycket löv har jag. Ja, jag har rätt så mycket löv, så annars kan jag kan bygga en liten hydda, tror jag, så vi kan spara här nere om vi vill. Jaha. Och kolla här. Coolt. Oj. Målaffär. En papperslapp. En massa medicin. Pensel. Video. Hörru, kolla här då. Dynamit i en hel låda. Wow. Ja, du kan inte ha för mycket. Men Mikey, vet du vad vi kan bygga? En dynamit... explosive hylla. Det här är en papper också. Ja, jag har tagit upp den. Oh my god, säger jag bara. Men Mikey, vi måste springa tillbaka hit sen, för vi kan bygga, ja. Vi kan bygga och ha hemma sen en sån här explosive hylla. Ja. Och kolla, en yxa här borta. Kolla. Ja. Det är en jävla cool. Vi har hittat moderna yxan. Fan vad coolt. Vi har hittat den. Nice. Vad är det här då? Nej, här har du medicin också. Ja, jag tror det. Ja, bra. Men ja, det får vi göra någon gång. Vi får bara springa fram och tillbaka och låta dynamitgubbar och så. Så de kommer ligga kvar här. Hur är det? Jaja, det gör de. Jaja, men då har vi lootat denna grotta i alla fall. Nu finns det ingenting värre där nere. Verkar det som då. Jag vet inte om de respawnar här nere. Men den grottan jag och Kri utforskade, den var ju bara sjuk. Den vill jag inte utforska. Inte så djup som vi gjorde, för vi hoppar ju ner och då kommer vi inte upp. Kan vi inte gå ner djupare i vattnet? Kan vi det då? Nej, det gick inte. Nej. Vi kollar om vi hittar någon annan väg, annars har vi ju lootat färdigt den här grottan. Då får vi bara springa fram och tillbaka med dynamitgubbar sen. Mm. Fast vi vet ju var de ligger nu. Fan vad ballt. Frågan är hur vi ska göra med skiten. Jag vill slänga ner en dynamit där i hålet. Kan man göra det? Ja. Men jag tror inte jag vill utforska mer idag. Jag ska nog gå och lägga mig snart, tror jag. Vad är klockan? Ja. Ja, jag ska gå typ gå och lägga mig nu, så jag måste springa tillbaka till basen och spara. Och jobba. Jo. En del är inte chefer här. Nej, säger han också. Har du kastat ner den eller? Ja. Tänden på L och sen kasta. Jaha. Ah! Så ja. Oh jävlar, har det en smäll? Japp. Ska du tända en till? Vad är det här då? Här kommer vi ifrån. Hej, prova att tända på en gubbe. Se vad som händer med kroppen. Ja, eller du. Gör du det. Ja, flög. Ja, så då. Jävlar, det blev inte mycket kvar. Mest. Ja, då vet vi. Ja, jag flög. Eller? Jag vill se. Det var nog här vi kom ifrån, tror jag. Det borde vara det. Det här var kul. Ja, det var ju rätt så snäll grottan och det var bara en spindelmamma. Ja.
Spindelmamma. Det är det vi ska kalla henne för, kanske. Ja, här är det. Ja, går vi upp igen. Det såg ju värre ut än vad det var när man kom ner så allt det här. Jag trodde aldrig man skulle hoppa på oss. Ja. Men fan vad gött, vi hittade en modern yxan också. Den är... Jag har letat efter den. Går det snabbare att packa träden? Alltså det vet jag inte, men det är en bra yxa i alla fall. Okay. Sen finns det lite andra yxor och sånt att hitta också, men jag har inte hittat dem än. Det mest intressanta är att om det despawnar också, eller kommer spåna nya grejer, som eller kannibal, det är frågan. Men annars så har vi rätt så mycket dynamit just nu i alla fall. Ja, nu känner jag mig safe. Nu är jag hemma. Spara måste jag. Fan, kul. Alltså bara kolla vad som... Det är explosive racket, vad som krävs för att bygga. Alltså. En stock, 8 pinnar. Ja, men det kan vi bygga nu då. Vi sätter den här borta vid allt annat. Ja, här är en to-do list. Find Timmy. Set up defenses. Find the missing plane passengers. Keep exploring. Hanging cave. Timmy. Rätt hemsk story ändå. Nej, jag har byggt en sån här borta. Dynamit Harry. Dynamit Harry, ja. Ja, jag hade bara två. Men du sprängde ju också. Ja, just det. Men då får vi bygga mer sån någon gång och hämta mer dynamit på den när vi behöver. Men så, då sparar man igen. Annars kommer den inte vara kvar. Så, och så loggar jag ut.